Mina vänner, nu har vi ännu en stjärna som förgyllt vårt land med sin importerade kultur. Möt 52-åriga fembarnspappan Issad Mustafa Tamar som nu förlorat sitt jobb. Mm, kanske kan låta lite sorgligt? Tills man fått reda på anledningen. Han är en av dem som simmade över ån för att kasta sten på Rasmus Paludan och polisen i Brås. Vi kan i varje fall ge honom att till skillnad från denna kvinna så kunde han åtminstone simma. Men Samnytt rapporterar att i förhör säger Isat följande. Citat. Det är fel att den här mannen ska få bränna Koranen tyckte då att en rimlig reaktion på detta var att simma över en å, ta upp stora stenar och kasta dem mot pallodan och mot svensk polis. <laughs> Vad som också framkommer är att Isat uh, behöver tolk trots att han befunnit sig i Sverige sedan 1993. Alltså närmare 30 år. Under förhöret ska han ha krävt kurdisk tolk. Imponerande va? Vilken stjärna, har varit här i 30 år och inte lärt sig språket i landet som han bott i i 30 år. Mannen beklagar sig nu också efter det att han fått sparken från sitt jobb eftersom han hans fru också är, gissa, arbetslös. Så vi har det inte lätt, påstår han. Är det nu all sympati från svenskarna ska komma? Är det nu samhället ska gå in och bara Åh, stackars dig, inte ska du ha det svårt lilla Issat, åh din stackare. Jag tror inte det va? Faktum är att du är en 52-årig väldigt vuxen människa som trots det valde att ta dig över en å och kasta sten mot andra människor, framförallt mot svensk polis. Du var helt medveten om att detta var fel. Du var också helt medveten om att din fru var arbetslös och du borde rimligen förstått att din arbetsgivare skulle ha ja, kanske ett problem med att du beter dig som ett ilsket barn när du blir arg. Så nej Isat, det är inte ett dugg synd om dig. Det är istället synd om skattebetalarna som uppenbarligen kommer tvingas bekosta din tillvaro i vårt land nu när du ser till att du fått sparken och förmodligen inte är speciellt anställningsbar i framtiden heller. Speciellt om detta åtal nu leder till ett fängelsestraff. Men när allting lugnat ner sig lite och om du då fortfarande behöver lite hjälp så kan du höra av dig till mig jag och mina tittare kan säkerligen skramla ihop lite pengar till en flygbiljett till ditt hemland så slipper du svensk demokrati och vi svenskar slipper dig.